Det blev förlust 6-5 här mot Kina i sista gruppspelsmatchen. Det vill säga Brasilien i kvartsfinal här nu. Ja, vad säger du till början av matchen? Nej, men vi inleder starkt. Vi har jäkligt bra försvarsspel, precis som i förra matchen i igår var det. Och ja, nej, jag tycker vi inleder väldigt starkt och vi har kontroll på matchen. Sen började de komma igång där. Vi börjar bli lite, kanske lite bekväma. Det är svårt att säga. Jag var patchad på bänken så jag såg inte riktigt vad som hände. Men de gör det väldigt bra också. Sen kommer du in då. Vad vill du bidra med när du kommer in så här i en match som denna? Alltså mitt bidrag var väl att stänga i mitten. Det gick ju sådär. Jag släpper in typ andra skottet. Första skottet jag får på mig. Och sen gick det bra efter det. Eller kändes bra, men det var lite slarvigt. Hur gör man för att ställa om efter ett insläpp så, efter två skott? Ja, men det är bara att ladda om. Men det handlar om varje boll måste man rädda någonstans. Och då går det inte att gräma sig över det som har varit. Och jag vet ju min roll är att komma in och försöka stänga. Och då måste jag ändå försöka fullfölja uppgiften. Även om det börjar lite halvschaskigt. Ja, men då blir det Brasilien och då i kvarten. Vad säger vi om det? Brasilien är jättebra. Det är ett väldigt bra lag. Om vi hade fått poäng i den här matchen hade vi mött Tyskland som också är ett väldigt bra lag. Så egentligen det spelar ingen roll alltså på den här nivån. Det gäller att slå alla bra lag även på vägen. Men det ska bli kul. De har spelat väldigt bra i gruppspelet. Men de har också en historia av att vara lite nerviga när det väl kommer till slutspel sen. Vad ska ni fokusera på den matchen? Försvarsspelet. Det är just det som är deras... De är vana att göra relativt mycket mål. Och om vi då spikar igen så kommer de bli stressade och då kommer de dra på sig straffar. Och där avgör vi helt enkelt. Tack för det, Garne. Då har vi det planerat helt enkelt. Precis. Tack. Tack.